Ja, kör vi då. Tjena alla läggna, välkommen till en överraskningsplan. Idag så är det en hype-video faktiskt. Vi ska öppna Elite-reward på mitt konto. Gunnar klutschade Elite, vann 8 av 10 matcher där. Så gött inte. Det är Premier League tots. Jag är ju riktigt taggad och jag hoppas packa någon bra. Det är ett oförberett intro som vanligt. Vi brukar aldrig planera egentligen vad vi ska babbla om. Men det är ganska givet egentligen. Vi ska öppna Pax idag. Vi får se, vi kommer börja på ditt konto. Så har ju självklart jag belöningar också. Jag har inte öppnat dem, så vi får se lite hur vi känner efter de här belöningarna. Vi kanske går in och öppnar något pack på mitt konto liksom. Men jag gjorde en recap där liksom, där vi visar matchen också, så den får ni jättegärna kika in där uppe. Och, precis, där uppe, den ligger uppe i hörnet liksom, och länk i beskrivningen och allt sånt. Och grejen är den att, eller det tråkiga nu är att ni inte kan kommentera troligtvis. För det har varit så att kommentarerna inaktiveras, och sen kan vi inte ens aktivera tillbaka dem. Precis. Vad tycker du om det? Nej, det är ju riktigt dåligt av YouTube faktiskt. Jag tycker det var riktigt bra video, så det är väldigt tråkigt, det är jättekul tycker vi när man får kommentarer och man kan svara på kommentarer, likea dem och sådär. Och nu kan ju inte ens vi säga så, lämna en kommentar som vi ska läsa och likea om ni inte ens kan kommentera. Men ni kan ju alltid gå in och skriva på din Instagram liksom vad ni tycker om videosna. Och följa det på Insta också så. Men och prenumerera och allt sånt där såklart också, så hade vi blivit superglada hörni. Vi börjar hoppa in i Division 5 väl, så det kanske vi inte skulle ha gjort. Men vi gör jo, det då, nu. Jo då, det är helt rätt beslut. Vi tar väl den här Untrade Reward, så bara lite. Jag tycker det blev bra. Nej, det var rank 3 och den är på. Precis, man får, annars får man 4 av 55k-pack där. Så nu det är lite snäppet värre alltså. Och sen här 3 player picks, alltså gud. Men här har vi dem då. Jag börjar med första player picken här nu då, helt enkelt. Precis, och vi kommer ju inte visa någon bild på vilka som finns i PL Tots. Jag antar att alla ni som tittar på den här videon har ju liksom någorlunda koll på vilka som finns med i season, men vilka hoppas du mest på? Jag vill nog ha typ Rashford eller Bruno Fernandes eller Son, tror jag faktiskt. Ja, just det. Det hade varit riktigt nice. Precis. I packet vill jag ju ha Rashford, för han går ju för mest då liksom. Ja, okej. Okay. Ja, men det är så du tänker då. Jag öppnar första här då. Det är en garanterad punkt på Premier League, så hoppas man otroligt. Yes, nu håller vi tummarna. Där kör vi. Kom igen då. Oh, nice, alltså, det blir Mason alltså. Vi såg, eller jag såg ju Chelsea-matchen där igår. Det var bara tragiska gubbar först liksom så. Ja, ja, exakt. Ja, men Strandberg där också, han får det igen. Men det är klart att det blir Mason Mount. Jag såg faktiskt, jag brukar inte titta så jättemycket fotboll, det är mest AIK. Men jag såg ju Chelsea, Real Madrid där igår. Och Mason Mount, han var ju vass liksom. Så det känns ju ändå kul att få honom. Hoppas han är lika vass på FIFA då, hörni. Men andra playerpicken, du tar den i mitten eller? Ja, jag tar bara i ordning. Lika bra. Så hoppas vi får någon trolig nu då. Kom igen här. Ja, gubbar. Oh, Ederson där i början. Och Gundogan också, okej. Okay. Och Romarinho är fan sjuk ju. Okej, okay, vi kollar lite på footbin då. Romarinho gick för typ 348k. Ederson går ju för strax, ja men ungefär 100k liksom. Men vi känner ju ändå, eller du känner ju mycket att, alltså, ja, vad känner du då? Framkänslorna. Jag vet inte egentligen. Alltså, jag kanske bara tar Ederson för waiting. För jag vet inte, Romarinho, han ser ju sjuk ut, men jag känner att jag bara tar Ederson liksom för rating. Jag kanske kan länka, har vi visat klippet vad han fick garanterade? Jag bara tog honom där nu. Ja, nej men vi har inte gjort det, vi kommer visa just det garanterade Premier League tots paketet i slutet av den här videon också faktiskt. 99 i tillslag, det är ganska bra. Det är en imponerande stat. Okej, nu tar vi den sista playerpicken och vi klickar samtidigt då. Då kör vi 2, 1, chatta. Cool, bra, vad har vi? Ederson igen. Oj, mycket Premier League tots den här gången i alla fall. Ska bli Luke Shaw kanske, ser inte så dåligt möjligen. Ja, alltså ändå egentligen. Ja, vi tänker ett tag så kommer vi tillbaka. Eventually. Okej, hörni, vi beslutade oss att ta Luke Shaw faktiskt. Han ser ganska bra ut. Det är lite diskutabelt. Det är ju tre, precis, eller det är ju bra kort, men vi kör bara på det där. Och så tänker vi. Sen att har vi ju tre till också. Nu kommer vi faktiskt ta och visa Premier League tots garanterade paketet. För jag kan inte hålla på det längre. För jag tänkte, nej, vi går in och tittar på laget nu. Och det var lite så amatörinspelning. Vi räcker på ditt PS4 och spelar in med mobilen. Men här kommer det i alla fall. Så Jarro. Sjuk vinkel alltså. Ja, där
kan ju jobbas in i Göteborg här nu, så vi får ju försöka vara lite proffsigare ändå på något sätt. Men vi känner som så här, vi sitter där nere på ditt rum och det är så här det ser ut alltså. Då sitter du så här och grindar liksom. Precis. Har vi skärmen där nu. Och spelar vi in lite så på PS4 bara faktiskt. Men det är garanterade Premier League totspaketet där, alltså här i laget nu då. Rick Wilmer har faktiskt fått in 3 matcher han kört. Precis, jag gjorde inte och så. Och sen Strandberg, han fick jag dubblett, så han måste åka in. Och Puck, jag har kört 2 matcher och har inte rätt alls på faktiskt. Skicka det helt enkelt, och så hoppas jag väl på en Rashford eller någonting kanske. 4K kvar i klubben, krisen börjar bilda sig, men okej, då smäller det. Precis, 3, 2, 1, kör. Jag ser engelska eller portugisiska flaggan kanske. Ja, nu ska vi se då. Jag har inte fått någon transport. Oj. Kan. Oh, ändå alltså. Ändå kunde. Han är ändå läcker lite där istället för Kleiber, jobbar sig in lite. Han är... Faktiskt, han går ju för såhär till 400k eller ja, något. Och kolla, så det är 400k. Så ja, alltså. Yes, vi spikar det. Ja, men klaro. Hej då då. Okej, som ni såg så var det Joa Cancelo. Ja. Just nu är ju laget så här. Det ska se lite på Mendy och Atal, men jag får se lite hur mycket jag får. Rewardsen om jag kommer ha råd med dem. Fast nu är det ändå så att vi fick ju Ederson och Shaw här som vi tänker ta in i laget. Lägga in Mount där på bänken. Mount finns ju faktiskt också som en jäkla bra möjlighet nu egentligen. Ja, precis. Han gör det. Istället för Ndombele. Ja, han kan ju försvara Mount egentligen. Det kan han ju ändå. Ska Theo spela då? Ska han spela mittback? Ja, jag vet inte här nu egentligen. Ja, kanske alltså, jo faktiskt. Jag får tänka lite på det, du kanske inte ens kommer använda Luke Shaw heller. Men du hade ju inte direkt använt typ Sorsek heller. Eller Gündogan kan jag väl jag känna. Kan vi göra sådär också. Men vi har ju, jag kommer ju få 3 team of the season till sen också. Exakt, så videon är ju inte slut än. Det är ju det som är det viktiga nu. Kan det bli Gündogan, Sorsek och typ någon till sopa liksom. Men vi tar bara de här packsen först. Exakt, vi byter av dem. Bara i dem, en team of the season. Så får vi hoppas på dem idag. Antwilbull. Skräp. Ja, fiasko. Viska. Vi tippar helt fel alltså. Det är sjukt att det finns 3 heter det här landet. Bosnien-Herzegovina. Det finns 3 stycken sådana bordes. Ändå alltså, ja. Jo, men det går undan här nu. Nu är det min tur att ta ett pack då. Och jag tar faktiskt sällsynt megapaket. Och sen har vi bara 2 paket kvar. Så det är ju det faktiskt. Det är så det ser ut här i dagens schema liksom. Ja, kommer att äta Dolly Bertel då. Ja, de gillar att komma till en klubb. Torbjörn Rojo igen då, va? Mycket möjligt alltså, nej. Montiel. Ja, det var något nytt. Okej, nu så blir det tundagvark. 3, 2, 1. Kör vi då. Inte vart de walkat än ju. Nej. Det är det. Precis. Så nu är det ju läge för det tycker jag. Ja, då. Där har vi den. Kom igen då. Oj, viktigt. Här steg. Det var riktigt nice. Vi får något bakom det här också. Oj, succépack. Jag ser liksom micken står i vägen. Så man går ju så här och håller på liksom. Han går för att, oj, 50 går, men jag är jättenöjd. Det där är otroligt bra. Det är ju riktigt bra packen då faktiskt. Ja, men det tycker jag ändå. Det blir ju skönt ändå. Faktiskt. Nu har vi det stora packet här. Det stora packet då. Vi har lite glitch här, ska vi se då. Ska vi se om det kan hjälpa lite. Ja. Så tänker vi, ska vi öppna den här samtidigt. Vi vill se typ engelska flaggan, inte brasilianska, tyska eller tjeckiska. Precis, om det är typ såhär Egypten är det ju så himla självklart. Men där ramlar ljuset ner. Okej, nu smäller det, nu smäller det. 3, 2, 1, kör vi då. Första elitpacket någonsin på ditt konto. Vem det är engelsman, oh, det är svårt. Nej, Harry. Oj. Gud, Harry. Let's go alltså.
ut alltså. Ja, men jag gillar det. Det där är riktigt nice, du vet, ändå. Jag sa sexig rating. Jag sa ju där innan att om det blir Harry, då kommer jag hypa till. Det kan ju ligga Rashford, Son, det kan ligga alla. Det är ju det som är så spännande faktiskt. Det kan ligga liksom Salah. Ja, ja, det kan vara 3,96 och rätt. Han går ju för såhär 600. Men är det bara jag, det ser inte ut som Harry. Han ser ju så himla ung. Ja, det är jättemärkligt. Det är som han är, jag har ingen aning. Det är lustigt, typ alla Tots skriver sin autograf på kortet också. Det är lite såhär som jag tänkt på liksom, när de kliver ut. Det är typ den målgesten de har liksom. Men ja, Harry, jag vet inte hur mycket han går för, men mycket såhär 6-7. Ja, ja, men jag gratulerar alltså. Vi ska se här nu vad det blir mer. Om det blir ett avslaget. Åh, ja, jo. Men det blir det. Ja, det där var väldigt avslaget. Ja, jo. Han går ju för 500 på en halv mille, det där är ju ändå fina grejer alltså. Så får vi ju, ja, men vi jämför de här rackisen också. Vad ska vi säga, 60k på honom där. Och sen så Ederson då. Ja, men det var ju 100k ungefär. Så det är ju typ alltså, 670k eller något sånt där. Så inte jättenice kanske. Jo, det tycker jag nu. Men vadå liksom, no. Det kan inte få hur sjuka som helst hela tiden. Ja, men ändå, bakom här kunde det ju vara sjuk. Ja, liksom. Fast ja, det är jag. Jo, okay. Testa dunka in Harry i laget. Eller ska du sälja dem, tror du? Jag kommer sälja honom då faktiskt. Han får ju mycket pengar av någon liksom. Det är sant alltså, ni får, ja, ni kan inte kommentera troligtvis på den här videon då, men ni får ju ändå ta och ja, men skriva på Insta då, vem ni tycker att Ingmar ska köpa till sitt lag eller hur han ska göra här med coinsen. Ni får ju vara med där och tipsa liksom och rådgiva Ingmar i vad som är det bästa valet här. Om ni har testat någon läcker spelare liksom som Ingmar nu har råd med, så får ni såklart skriva det där på Instagram Ingmarboss. Men nu får ni jättegärna ta och subscriba om ni tycker det har varit en bra video och om ni gillar den här YouTube-kanalen. Slå på notisklockan. Lämna en tumme upp. Och om det går att kommentera får ni kommentera en fin kommentar nu, så jag ska läsa. Vi ses i nästa video. Så kör!